och god förmiddag alla kast intresserade. Nu är vi uppe i Stensjön igen. Och nu har Bert-Arne kommit upp och ska svinga lite också. Det var nästan årets första när vi var här innan isen kom, va? Ja. Och det ser ut att sitta perfekt. Nu börjar det sitta ryggmärgen, Bert-Arne. Det kommer ordentligt. Ja. Det gör det säkert, vet du. Det gör det säkert. Det sätter sig nog fint nu, vet du. För du är ju flitig att träna. Och nu är det snart dags för skarp läge nere i Viskan. Ett par veckor till så... Ja, de har ju börjat där nere, men... det lär mycket beser och tomt där nu, så att... Det... Och du kör med ditt LPXE, eller LPX... 13 fot, ja. Och en Versi typ 8. Ja. Ja. 15 fot spets. Jag tänkte vi ska prova sen min Versi typ lång 8. Bara för skojs skull. Ja, ja. Kan vi testa. Det ser elegant ut, Bettan. Fan vad det smäller på. Där ligger Björkman i ledet. Han var här en liten stund nu, Tasse, men det var lite för kallt, tyckte han. Ja, när vinden, ja, det är klart att vinden hjälper ju till naturligtvis. Men det var inte fel. Det är inte fel att få lite hjälp på vinden. Det är väldigt elegant ut. Absolut. Vi backar lite grann här, får vi se. Det börjar batteriet ta lite här. Men... Och så en snabb 10 emellanåt där, ja. Ja, stiligt, Bettan. Stiligt. Nu sätter du den snabb 10 också. Ja. Kanon. Jättetrevligt. Hur går du på vänstersidan nu, Bettan, då? Det vågar du inte prova. Ja, det kommer också, ser du. Ja då. Nu är det säkert. Nu kommer solen lite bättre här. Nu kör vi lite vänster. Det blir lite kaos där, men... för det är ju nästan vänster som gäller nere i Viskan sen. Jag vill se vad Bettan gör här. Du är nog på stenarna nästan där, Bette, Bettan. Om du vrider lite till, ja. Ja, för tusan. Full fisk bort. Bra. Absolut. Jag åker hem nu då. Ja, vi kan. Men vi kollar fingrarna. Ja, tack. Vi håller det, tror jag.